Visa, eller 4219, visa att y är lika med 180 grader minus 2x. Så har vi skulle visa den. Y är lika med 180 grader minus 2x. Det här är likben, det vill säga den här är också x. Så har vi y addera med x, addera med x är lika med 180 grader. Så y addera med 2x är lika med 180 grader. Det vinkelsumma är 180. Så subtraherar vi båda led med 2x. Så har vi y är lika med, den här är 0 nu, så har vi 180 grader minus 2x. Så.